Våra ljuddämpare är ju anpassade utifrån de flesta vapen i klass 1, alltså de stora vapnena. I fronten så har vi en maxkaliber angett. På den här står det maxkaliber 30 och det innebär att jag kan skjuta alla kalibrar som har kuldiameter 30. Det vi anger här i fronten, det är kulans maxdiameter. De tål allihopa, alltså den här är ju godkänd för att skjuta i magnumkalibrar, men även i de långsammaste kalibrarna. Sen måste man ju någonstans hitta ett område där den är optimerad. Och där har vi ju fokuserat på de vanligaste kalibrarna, men de har ju mycket gemensamma nämnare. Dels det här med kuldiametrar, men de flesta dämpare idag är ju anpassade i kaliber 308. Där man ska prestera bra dämpningsvärden då. Vad händer om vi kliver på 3006? Ja, på en 3006 har vi alldeles för kort piplängd på en sån. Eftersom den har ett långsamt brinnande krut så får du med en kort piplängd en väldigt stor explosion framför pipan. Vilket gör att dämpningsvärdet är ju detsamma, men ljudknallen är ju mycket högre. Men med rätt piplängd då får vi samma låga ljudnivå som i kaliber 308. Det motsvarande får vi om vi monterar, då har vi minsta kalibern då vi pratar 300 blackout. Ja, den funkar jättebra där också, men den kanske inte är optimerad, vad ska man säga, designmässigt för att få en super bra dämpning i just en sån, utan där får man kanske titta på en annan modell, men de funkar att flytta emellan. Det som oftast begränsar hur många vapen jag kan använda min dämpare på, det är ju pipans gängning. Att vi har samma gängning på flera vapen. Och i en sån här kaliber 30, där kan jag skjuta alla vapen som har en kuldiameter som är mindre än kaliber 30. Jag kan skjuta i 6,5, jag kan skjuta kaliber 2,23 i den här och få hyfsat bra dämpning. Man säger ner till 6,5 så är det ytterst få decibel, alltså vi pratar halva decibel. Nere på 2,23, ja men det är en lättare kaliber att dämpa, så där får vi ändå bra ljuddämpning. För det här extra ljudet som smiter ut som lamellerna inte kan jobba med, det åker ju som sagt bara i en riktning rakt framåt. Så du som skytt upplever faktiskt inte jättestor skillnad. Däremot på ett avståndssnitt framåt kan man avgöra lite grann att det läker ut mer. Utan där tittar vi ju mera på alla dämparmodeller liksom, där vi försöker optimera, och där har vi våran användarguide då, att liksom har man vapen med kraftigare laddningar och så vidare så rekommenderar vi oftast en större dämpare. Men det man ska tänka på det är ju att du får samma fenomen på ett vapen där du gör extremt korta piper, alltså där man kortar pipan för under kaliberns minimilängd liksom. Och där har vi de snabbbrinnande kalibrarna tolererar ju en kortare piplängd. Sen finns det ammunition idag från ett par tillverkare där man har optimerat, där man kallar den för en ljuddämparanpassad. Och det är för att man ska kunna korta ner pipan lite grann och få bra ljuddämpning.